21.31, Edward räknar ut Edvard kanske på svenska. Ut 0,1% av 90 så här. 0,1 multiplicerar med 90 är lika med 9. Vad gör han för fel? Oh, det är jättestort fel i det. Okay. First of främst 0,1% betyder vi har 0,1 hundradelar. Som vi flyttar kommatecken två gånger åt vänster. Så har vi en, två. Så 0,001. 1, 2. 0,001. Så för att räkna 0,1% av 90 som måste vara 90. Det vill säga 0,001. Eller 0,001 multiplicerar med 90. Så den som han har skrivit 0,1, där är inte decimalform. Det är fortfarande i procentform. Så vill han det så kan väl skriva på det sättet. Så vad gör han för fel? Han glömde att skriva den i decimalform. Det är den. Så blir det då 0,1, 2, 3. Så 0,09 istället. Mm. 1, 2, 3. Ja, 0,09 istället. Är svaret.